you found the bait seat. Time to go fly. Hell yeah. Ja, ah, det låter faktiskt som han faktiskt kommer tycka om det här. Alltså, hur väljer man då? Ah, jag har glömt att ställa in... Ah, man måste hålla in nose wheel steering-knappen. Det är som på F5 alltså. Jag borde inte vara förvånad, men det var väldigt nära att jag bet i gräset. En mask, master caution, okay. Toglar speglar. Okej. 80 knots. 100 knots. Intressant. Nu var gäster inte så glad. Nails, 7 o'clock. Gears moving. Du har gjort någon... Gear up. Vi ska se om vi kan få iväg en fint. Det är en sån där prick när man wobblar ut. Hoppstyr! Träff! Ja, jag tyckte den där. Okej. Okay. Fan, han är om möjligt ännu motsträvigare än i... Hur då? Hur fan gjorde de i alla de här filmerna vi har sett? Där de låser på mål efter mål. Ja, det är stället... Den... Hit B, go away, I'm shooting you down. Det var i alla fall sinnebilden av BVR. Jag såg honom inte, men roboten gick bara rakt fram i vickat ändå. Jag har svårt att se saker på grund av friendlies. Det är nog på ögonblicket att ta sig hem. 500. Till och med tillräckligt för lite extra äventyr. Nu piper saker i min mål. 300. Varför har jag ingen bränslemätare? Så jag har ground speed, 200 speed, 2 stycken RPM gauges, fucking kompass. Vad har vi för approach speed i den här rackan då? But soppa. Jag vet inte, jag sätter ner den som en bag of bricks. Soppa har vi fan. Ja, alltså bag of bricks sammanfattade väl min landning rätt väl, men jag har inte hört Jespers vara otrevlig om landningen ännu. Ja, du lever i alla fall, det är ju en fördel. Ja, och planen ser ut att vara i rätt bra skick. Inga viggen ställ här inte i alla fall. Oh, big brother! Ja, du tycker att jag är sämre än Jester. Nej, tvärtom. Det är du är ju över Jester. Chill! Chill! Ghost, return free contact. Så får du åka. Heads up, nail, 6 o'clock. Tankat klart. Oj, hur mycket bränsle som helst i den här rackaren här. Fan, hur fick man fram den där bombcomputern då? Var den bindad på B då, va? Vad var det? Nej, det var brake låg där. Jag lyckades fälla min last av Snake Eyes i alla fall, men det var utan bombdator. Bombdatorn är det här kalkylarket som han använder liksom. Jo, men precis. Hittills verkar lufttankning vara a Sisyphean task. Bombtable.
Nej, mina sparrows vill inte gå iväg. Jag har låst på målet, jag har liksom radar. Där, nu är jag desto min range, det kanske var det som var. Där, nu gick vi iväg, Fox 1. Vilken upplevelse det var att få iväg då. Det sprakade till rätt rejält. Splash! Vi skickar iväg de två andra sparrowsarna också bara för att visa dem vem som är chef. Whoops, I lost the lock. Okay, sanitizing the sky again. Alltså, jag tycker om F4. Det är svårt att inte göra det. Stay. Där kom någon zone, ja. Får se hur snabbt vi landar här. 100. Oh shit. Yeah, when we first took off, we were bad at it. Oh shit. Now we just have hard at it. Till traffic, Kalon går ut bakom shooter och lyfter. Just... Yep, that's gonna be a spine replacement by Dr. Pernia. Så, you're going forwards. Jester var inte snäll gällande min landning. Han också disability retiree, eller? Nära nog, han sa att när vi steg så var vi hardass, så var vi badasses. Nu är vi bara hardasses. Och sen så fortsatte han med att ja, jag kommer behöva byta ut min ryggrad. Jag vet. Men å andra sidan, det ser jävligt snyggt ut med motoreffekterna på gräset. Det var himla vad trafik det var här. Jag ska se att du har countermeasure-funktionerna framme hos dig. Ja, kanske jag har. Så där har jag en knapp. Sponge! Guns! Okej. Okay. Eller vill du bli övertygad? Varför händer inget? Issa, kanske det där. Så då. Att typiskt, jag glömde att skinket ställer om Mavericken. Så. Ska vi se här. Jaha, först var för oss som under och sen sedan var... Nu är den död. Maverick iväg, fartyg. Det här var min första Phantom-modell jag hade, 1-72. Monogram, snabbt fick. Hade norm 70 i mönstret, eller norm 72 eller vad det är. Nice. Träff på fartyg. Lever det. Max har ett hangarfartygsbaserat flygplan från början. Svänger ju på femöring. Ingen på väg in och landa, eller? Nej. Airfix on the act. Tar aktiv bana. Alltså Maverick-robotarna kräver lite tid att vänja sig vid, men de är som sagt inte så svåra att använda. Å andra sidan, jag använder just nu planet för att sikta med dem. Så.
Ja, har du ställt ner reticle till 45 då? Nej, det har jag inte gjort. Men det är ju alltså. Så. Senaki Traffic, Halon lyfter efter Airfix. Jag lyfte ett par gånger där, men the more the merrier. Ah, ja, man kanske skulle ha klaffat han ner fällde också. Så, vapen iväg. Oj. Träff i robotbatteriet. Och robot iväg. De är väldigt trevliga, de här robotarna. Wow!